Det var bara en dröm. Och alltså, det ska bli så himla kul, verkligen. Alltså, jag har längtat så mycket. Jag ska vara vikarie idag, för vi ska prata om Holbrook. Oj, elever. Hej, hej! Hej! Men, vart är ni på väg? Skolan. Nej men, fryser inte ni nå? Nej men hopp in i bilen så tjusar jag, det ska ni ju stå till det. Okej. Men hej. Hej. Stackars elever. Jaha, nej men vad ska ni ha för lektioner idag? Jag vet faktiskt inte, det är en tema idag. Okej. Vi ska ha vikarie till lärare. Ja, så ni ska ha vikarie? Okej, nej men vad spännande. Nå, jag hoppas att ni får en bra dag. Jo, verkligen. Så ska ni komma ihåg att fånga dagen och carpe diem. Och ha en riktigt bra dag. Jag hoppas nog vikarien är bra. Hållning! Vad ska ni göra idag? Vi ska prata om hållning. Och varför är det viktigt? Exakt. Vill du vara superglad? Hej, jag är Lasse. Hej, jag är Fanny. Och Lasse, Emily. Yes, alltså, varför är det så viktigt att ha en bra hållning? Ja, precis. Det är som en ganska svår fråga. Men nu för tiden så är det faktiskt så att de flesta sitter på sina telefoner, arbetar på sina datorer och att det faktiskt som ingår i deras dagliga arbete. Och då är det ju just så att det är ganska lätt. Hur ser ut så det? Och vad ni säger något av? Så är ju att hon, till exempel, så är ju ryggen rikt och kroko. Man brukar få att hon bananrygg, hur ser ut så det. Att det ser en jättestor belastning på ryggen. Men han, mesta belastningen är faktiskt på nackan. För att han är ju här som bär upp hela huvudet. Och vad det gör, det spänner nackan och sen får den där, om det är riktigt spänt så får det huvudet och sen börjar din huvud ta jätteont. Mm, precis. Du kan få huvudvärk och sånt. För om vi tar en kontrast nu då, att en naturlig ställning så ska vara att gärna från ländryggen, vinkelrät rygg upp, huvud rakt, fin hållning där, gässon upp och så tänker ni att ni ska balansera en bok på huvud ungefär. Då ser ni att då är det som hela axelpartiet och allt det som hjälper till att balansera upp huvud så att inte all belastning bara hamnar på nackan. Och det kan ju kännas otrevlig på början att hålla sin telefon framför sin huvud sådär. Men det är också en vansak. Vi är så vant just nu att sitta neråt och kolla på telefonen. Men det där kan bli sån där van grej som blir jättebra. Och det hjälper att du mår bättre och har bättre humör och sånt. Ja, och det är ju farligt till nine gång ibland sitt. Men man kan försöka tänka på att åtminstone rulla axlarna lite bakåt. Så det hjälper faktiskt ganska mycket. Att klart är att du får ganska mycket mjölksyra färdigt och vart sitt med telefon så det. Visst, Emily? Det är ganska jobbigt, ja. Så det, som, det här är inte heller så det är riktigt ideellt. Men nu ser ni att ryggen är bra. Så om ni har så stativ så brukar vara väldigt bra. Det är ju kanske en selfie stick kanske ni har. Jag vet, det är väldigt 2014. Men redan här att balansera upp mellan låren eller någonting. Så kollar ni på en film så brukar jag själv faktiskt ha en. Som bara en selfie stick och knäpp fast telefonen och så har jag en liksom mellan benen stå. Yes, vi ska börja med att stärka nackmusklerna så att vi får en bättre hållning från nacken och får att reta upp den. Så lättast sättet är att lägga sig på en bänk och ligga stadigt med så att huvudet är utanför bänken. Så nu ska Lasse först visa hur han ska göra. Mm. Och nu ser ni att nu rör han som hela övre ryggen. Och om man tycker det är svårt att få så att det bara är hakan. Idén är att hakan ska fram och bak. Tycker man det är svårt så kan man ha en kompis att stå och vara lite tyngd. Försöker du på nytt, Lasse?
Nu är det genast mycket större skillnad. Nu ser ni att det bara är Lasses haka som far ner mot marken och upp igen. Bra, Lasse. Yes. Om man tycker det är obehagligt att ligga på en bänk så kan man ta ett gummiband till sin hjälp. Yes, nu ska vi visa er en lite tyngre övning för nacken. Du kan ha en gummiband eller så funkar också en halsduk ganska bra. Yes. Vad du gör är att ta gummibanden i båda händer, lägga runt huvudet. Och sen så kör du, drar du med händerna och hakan tar framåt och sen drar du den bakåt. Så att du får en dubbelhaka när du är bak och sen då du är framme så huvudet ganska långt fram. Yes, precis samma som vi gjorde just, men nu är det lite mer motstånd. Och så tänker ni att armen kan vara ganska still, så får ni ännu mer motstånd. Så ni, speciellt när ni drar bak, för det är som mitt hals ni vill stärka, utan det är faktiskt nackan som ska dra. Eller tryck, som det i praktiken ser ut. Nu ska vi stärka bröstryggen och det här skulderbladen, för att känner jag så det att den kan kut fram. Så jag har min kära testkanin, vill du säga vad du heter? Emily. Som ska vara här och som jag kan praktisera på. Så om du vill ställa dig så att du står med sidan mot kameran. Det här kan ni göra på golvet annars, men bara så att ni ska se extra bra nu och att det ska vara jämnt underlag mitt i skogen så står de på bänken. Och då börjar hon med en sån enkel sak att hon skjuter ryggen och svankar med han. Så nu ser ni att hon svankar och sedan ska hon som en katt upp. Skjut upp han. Så ser ni att det blir en fin rund böjning på bröstryggen. Så kan du gärna göra sådana. Mm. Så kan du göra den lite snabbare. Kom igen då! Bra! Och så ett på sista. Det här är jätteskönt för det stretchar ut samtidigt som det stärker. Så det här är faktiskt jätteskönt att göra. Och man kan göra det på morgonen eller före man går och sov. Bra, Emily. Nu ska vi visa en till övning som ni kan göra hem. Men ni kan nog göra den på gymmet eller med vikter om ni har det. Men vi tänker byta visan med en käpp. Men fast skaft går väl lika bra om det enda ni har. Så nu håller Emily fint i sitt skaft. Böjer sig rakt fram med en fällkniv, ryggen rakt, böjningen kommer därifrån. Så ni ser ryggen är helt rak. Jag ska kunna ta en käpp och sätta han på här, mellan huvud och så det. Och jag ska fortfarande vara helt rakt. Och då ser ni att från axlan hänger armen rakt ner där. Och så börjar Emily dra upp skaftet mot naveln. Magan follow. Yes. Och så ser ni att armbågan snett upp mot himlen. Och mellan skulderbladen, den de två stora plattorna kan det kännas som, den de två benen till det. Så mellan ten två så tänker ni att ni knäcker ett ägg. Ni placerar ett ägg mellan skulderbladen och den knäcker ihop. Bra! Bra, Emily! Tredje och sista övningen är en jättebra övning som stretchar både bröstryggen, bröstmusklerna och lite över resten av ryggen. Så om du, Emily, blir med till vis att du krökar det så att handflatan har in under magen, så det är som ni ser. Och så tar hon kommer upp, så följer blicken handflatan och hon sträcker armen mot himlen. Yes. Som ni ser, så nog så stretchar det här. Sedan hon sträcker upp så stretchar det på framsidan. Och så är det en rotation i ryggraden samtidigt. Bra, Emily. Japp, som sista moment på hela hållningsgrejen så är det här höftområdet och framförallt framlåren. Och till min hjälp för att visa det här har jag Amanda. Nu ska vi berätta lite vad som händer med hållningen i samband med höftböjaren. Höftböjaren är en muskel som vi allihop har som går ungefär här. Och här kommer jag visa med ett gummiband. Så vi placerar ut den ungefär så det. Nu är det här riktigt rätt, men vi låtsas. Så det här är Amandas höftböjar och nu är han helt som utsträckt, för nu tar hon star så är han utsträckt så lång han som i princip är. Han är helt utsträckt. Så om du nu Amanda vill ta sig ner där, nu tar Amanda
sida ner. Så kommer den här korta så. Då blir den här som kortare för att hon sitter och du behöver inte vara lika utsträckt. Och nu är det här någonting som händer om ni sitter som still som en dag. Men om ni till exempel har en arbetsplats och sitter still typ 8 timmar om dagen året runt, så kan det här bli ett problem. Så ska du prova att Amanda stiga upp. Nu ser ni hur Amanda startat och hennes höftböjar har blivit van med det här att han ska vara kort. Och som sagt, det här är ingenting som händer så det är bara så det, utan höftböjar är så gärna hos ett jobb. Men om man just sitter still en längre tid så blir han van att vara kort, och då kan det bli så att Amanda blir van att stå så här. Och hur gör du till Amanda för att du vill ju inte stå så här med ryggen? Hur gör du för att stå lite rakare i alla fall? Jag försöker att rätta på mig. Mm. Och vad händer då? Då får jag svank istället. Precis, så nu har hon, eftersom att den höftböjaren har blivit kort nu, så har hon istället en svank i ryggen. Och här ut så det är jättebra. Så nu ska vi visa lite övningar för att hjälpa till att räta upp det här om det har blivit så. Och det här är bra att jag fast man inte, som jag sa, har som att det har gått så långt. Yes, så nu ska vi börja med en övning då som kommer hjälpa till med det här. Vi ska göra nämligen höftlyftar. Och den kommer stärk sätesmuskeln, alltså rumpan, och töj ut framlåret. Och så vill jag att hon ändå ska tänka på att hon faktiskt trycker hela ryggen mot bänken så att inte man kan få en handflata emellan. Nu har du riktigt bra. Så här kan ni tänka på att försök så att inte ni svankar så här så att handen är emellan, utan ni faktiskt trycker ryggen mot bänken. Så om du nu Amanda visar, så har hon fötren ungefär en fotlängd ifrån rumpan. Och så lyfter du upp höften. Yes, så nu lyfter hon upp höften mot himlen, pressar bröstryggen mot bänken och så fortsätter hon så. En kontrollerad rörelse upp och ner. Vad tycker du känns, Amanda? Sete. Yes, precis. Så nu stärker vi setet då, så att den här, som vi visade i början, när den här drar så vill vi att någonting tillbaka ifrån oss ska dra emot. Och samtidigt som den här stärks så stretchas ju det här ut så att inte han drar lika mycket. Bra, Amanda. Tack. Yes, som sista övning då så ska vi visa in som stärker setesmuskeln och samtidigt så stretchar ut den här framlårsmuskeln. Som Amanda nu sätter upp 8-ben på bänken, precis så det. Och nu så står hon ungefär så att det är som en smal benslängd från bänken till foten. Och så att hon fortfarande står rakt. Och nu kommer Amanda ta och börja knäböjar. Så just precis, är det knäböjar. Och då är det viktigt att hon tänker på att knä och tålinjen, så att knäna pekar i samma linje som tårna. Och så att är det knä som böjer till det bakom, så dippar ner mot marken. Visa då snagga till. Yes. Så precis så det är fint som Amanda visar, så dippar hon mot marken och samtidigt så stretchar fram låret. Bra, Amanda! Tack, Fanny! Är vi klara då? It's a wrap, yeah. Right? Alltså, vi vill säga att det har varit jätteroligt att göra det här med Decibel. Och vi hoppas att vi får göra mer video med Decibel. Kul! Nu ska det vara kul! Nu ska det vara kul! Kastar just kondomen på! Om vi alla två var! Be safe! Ja! Vi tar! Nu är vi här med de här kolingarna! Kejo! Nej! Ska jag sitta så där? Jag syns i den då! Jag kan stå i bakgrunden! Våga fråga, Emily! Tack och hej, leverpastej! Vi från Decibel. Ja. Ida Andreas här. Ja. Vi tackar dessa fina elever här. Tack. Och de andra eleverna som har varit involverade i det här projektet. Det har varit grymt kul att snacka om hållning med dem här. Vi har haft helt suveräna skådespelare här. Och mycket skratt.
eller? Ja. Om vi fick bra hållning så. Det var helt perfekt hållning. Och motivation. Coolt. Hoppas ni tyckte om videorna och så syns vi. Hej. Peace out. Peace out. Känner du bara om morgon? Nej, eleverna.